koll på mig för? Det är roligt. Ja, sitt där. Vackert. Man fastnar i en paus så kan man inte komma ur den längre. Så om du står så där längre så kommer du inte komma ur. Nej, jag vill inte det. Jag ska springa den där bilderna. Jag vet, så jävla bra. Ja, det står det. Oj, vad ska det? Man filmar inte med det. Filmar du? Ja. Filmar du när vi pratar om Kim? Va? Vad sa du? Filmar du när vi pratar om Kim? Jag vet inte, jag lyssnar inte på vad du pratar om. Det kommer alltid där mitt i så. Jag skickar den här bilden. Hur är det där? Jag ska sätta på det, då kanske någon sitter här. Jag kan inte båda.